Välkomna till Svenska kyrkans monter och se människans scenen. Nu ska det handla om reformationen. Det är ju reformationsår i år. Så. Religionsfilosof Karin Johannesson har skrivit om att Luther finns närvarande i våra rum även idag. Och hon samtalar här med kulturjournalist Carl Otto Werkelid. Varsågoda. Tack så mycket. Ja, innan vi börjar prata om formellt om din bok så tänkte jag fråga dig om Lutherbilden i Sverige. Jag hörde ärkebiskopen säga igår att hon önskar att den svenska Lutherbilden byttes ut mot den tyska. Vad kan hon mena med det, tror du? Då tror jag att hon tänker på att i Lutherlandet Tyskland så är Luther mycket mer glädjens teolog. Mm. Och vi har en mörkare Lutherbild med Luther på axeln eller Luther i källaren som Per Svensson talar om. Mm. Vi har stoppat undan Luther för det här är något vi inte tycker om. Och i Tyskland är han mer av en levande samtalspartner. Mm. Varför blev det så hos oss? Birgit Stolt som är en Lutherforskare här i Sverige och internationellt mycket känd. Hon menar att det har att göra med att här i Sverige så blev Luther ett redskap för överheten. Mm. Och användes på det viset. Så att, det är en specifik Luthertolkning som har gett oss det här. Ja. Och det ska du, har du bidrag till att ändra på nu? Ja, jag försöker i alla fall. Ja. Mm. Jo, de fem rum som Karin Johannesson skriver om här, jag ska bara dra dem väldigt snabbt så att alla som inte har läst din bok är med på noterna. Det är alltså omklädningsrummet, väntrummet, seminarierummet, vardagsrummet och kyrkorummet. Och då är ju min första fråga, varför blev det just de fem rummen? Du skriver på slutet att det finns många fler rum, naturligtvis, att finna Luther i eller att utforska Luther i. Men just de här fem rummen skriver du om. Varför? Jag är ganska van att presentera Luthers teologi i föreläsningsform eftersom jag är lektor och undervisar mycket. Mm. Och nu så hade jag ju uppgift att försöka presentera det här på ett sätt som vi kan känna igen oss i från vår vardag. Och då vill jag inleda med anekdoter. Mm. Så att det var faktiskt så att de där anekdoterna kom först och rummen sen. Och för då började jag fundera kring var är liksom anekdoterna lokaliserade. Och sen har jag funderat över andra rum också. Jag har inte minst funderat över rum i samhället. Mm. Det vardagsrummet är liksom det som blir mest samhällstillvänt. Och då beror det på att radion kommer in där. Mm. Men något rum så hade jag funderingar på något liksom så här. Mm. Ja. Du antyder att det kommer en del två. Ja, ibland faktiskt när jag är ute och föreläser om boken så brukar jag säga det. Nu går vi vidare och funderar kring vad finns det mer för rum som det kan behövas lite reformation i. Ja. Eller där vi kan se ett reformatoriskt arv. Mm. Så att jag hade lite så när jag skrev också tanken att jag kommer att få tala om den här boken under 2017. Och då vet jag var jag ska börja. Ja, utmärkt. Du talar i början om återupptäckten av ett reformatoriskt skeende. Mm. Skulle du kunna berätta lite grann om vad du menar med det och hur du tänkte där? Jag tänker, det är ganska ofta som vi pratar om reformationen i bestämd form. Mm. Och så tror vi att vi alla vet att det här är någonting som hände på 1500-talet. Och ju mer jag har läst och funderat över just den reformationstiden så tänker jag att vi måste prata om reformationer. För det är flera reformationer redan på 1500-talet. Och det här är ett skeende som det är egentligen kyrkans normaltillstånd. Att ständigt fundera över vad är det centrala? Hur återvänder vi till det centrala? Hur förkunnar vi en ny tid? Så det är ett skeende som liksom vi inte ska lokalisera till ett specifikt århundrade. Och framförallt inte förlägga bara i dåtiden. Nej. Utan jag tycker vi ska upptäcka att det här involverar fler. Och kanske utmanas lite också när vi ständigt tänker på reformationen. Det är Martin Luther och några till. Mm. Det finns många. Mm. Men det är ett skeende. Ja, det är ett skeende. Ett oavbrutet skeende. Ja, det är inte en avslutad process. Nej. En sak som du säger tämligen i början. Jo, först ska jag säga det att det som är en av poängerna med den här boken tycker jag är att du duckar inte för allt det svåra med Luther. Och hans mörkare sidor, vi kan återkomma till det sen. Men du säger till exempel på ett ställe i början att Luthers ångest, den svåra ångest som han hade som ung framförallt, den är ett slags bro som vi kan använda oss av idag. Det där är
lite gåtfullt som jag nu sa det, men du kan utveckla det. Ja, jag var på det klara med att jag skulle börja boken i missnöje och ångest. För jag tror att det är där vi har lättast att liksom känna igen oss i Luthers livspussel och livsprocesser. Och vi har också idag liksom ett utbrett missnöje med oss själva och kanske en ny form av gärningsrättfärdighet. Martin Luther, han ville bli den bästa munk som fanns, men vi vill bli de bästa på jobbet och vi vill bli de bästa i skidspåret och vi vill bli de bästa. Vi har också liksom en känsla av att vi måste leva upp till mycket prestation som genererar en ångest. Mm. Och att få se att så där var det faktiskt också för Martin Luther på 1500-talet. Och det gör att man kan liksom känna igen sig i hans personliga brottningskamp. Så det är så jag tänker att det där är nyckeln till att förstå Luther som person och förstå vad det är han upptäcker i sitt liv. Mm. Så småningom avtog väl hans personliga ångest så att säga. Men den försvann ju aldrig helt vad jag förstår. Han hade kvar... Han anfäktades livet ut av... Ja, och det tycker jag är lite viktigt att framhålla ibland. För att annars så blir det så lätt att man tänker att ja, men pang, boom, så gjorde han sin reformatoriska upptäckt och sen var livet lyckligt. Och så ser det inte ut för oss idag. Nej. Och det gjorde det inte för honom heller. Nej. Nu nämnde du just begreppet reformatoriska upptäckten. Nu får du förklara nu det. Nu får jag förklara det. Ja. Alltså, jag tycker att det är lättast faktiskt att förklara det som att det blir ett perspektivskift i Luthers liv. Mm. Han har haft fokus väldigt mycket på sig själv och på hur han ska lyckas leva upp till de ideal som Gud har och som de krav som han uppfattar att Gud ställer på honom. Mm. Och så vrids det där perspektivet, så istället för att titta på sig själv i missmod så ser han att men Jesus har ju gjort det här åt mig. Jag får bara ta emot nåden och tron och kraften och kärleken. Så att istället för att sätta in fokus på sig själv så får han fokus på Kristus. Mm. Och jag tycker att man kan beskriva den där upptäckten på flera olika sätt. Men jag tycker att Luther, han skriver om att han erfar nåden att bli tagen ur sin egen åsyn. Det tycker jag är ett av de vackraste uttrycken som han har. För man förstår det där. Mm. Istället för att bara kritiskt granska sig själv så ser han att Jesus, Gud skänker mig kärlek och kraft genom honom. Mm. Länge var han väl en riktig praktfull prestationsneurotiker? Ja, det skulle jag säga. Egentligen. Mm. Det där kan man ju känna igen sig i vår tid. Det kan man göra. Eller verkligen, verkligen. Ja. Jag tänkte på det du också berör ganska snabbt, att Luther själv avsåg ju egentligen aldrig att grunda en ny kyrka. Nej. Varför blev det en ny kyrka? Alltså, det är ju ett stort ämne. Ja, det är ett avhandlingsämne. Precis. Men hur kom det sig att det ändå blev så där? Ja. Och inte minst i Sverige, där ju ändå... Det är skillnad på Tyskland och Sverige. Det är väldigt skillnad på Tyskland och Sverige skulle jag säga. I Sverige var den katolska kyrkan tämligen välskött i jämförelse med Tyskland. Med Tyskland. Ja. Och om man ser på den svenska reformationen så här spelar också politiska maktöverväganden en stor roll. Mm. I hur mycket makt vill vi ha i Sverige och hur lite makt vill vi att man ska ha i Rom över våra kyrkliga angelägenheter. Så här spelar det också roll. Ja. Sen, jag tycker att det är spännande att fundera kring just när blir det en kyrkosplittring? Eller när inträffar någonting som vi kan beskriva som ett brott? Mm. Och det är ju en omdebatterad fråga bland historiker som intresserar sig för reformationsskeendet på 1500-talet. Mm. Och jag lyssnade på en föreläsning för inte så länge sedan som handlade om att det kanske är så att det är ungefär 80 år efter Luthers död uppfattar de som då levde att de inte tillhör den kyrka som har sitt säte i Rom. Så det tar ganska lång tid innan de förstår att det har hänt någonting. Och andra säger ju att Martin Luther insåg det här 1530 tidigare. Ungefär tidigare. Och sådär. Och jag tänker mycket kring liksom, vad hade hänt om Luther och hans kritik hade blivit bemött på ett annat sätt? Alltså, hade det kunnat gå få till stånd en dialog där man faktiskt... undvek den här splittringen eller var det kört redan från första början? Mm. Och det är en svår fråga. Mm. Om man läser de 95 teserna som det är 500 år sedan de offentliggjordes så finns det egentligen inte någonting
som skulle skapa någon sån otrolig debatt som det faktiskt blev. Och Martin Luther, han räknade ju definitivt inte med att han skulle få de reaktioner han fick, utan att folk skulle säga att du har rätt, ja, det här är fel, vi ska göra något åt det. Mm. Så att, ja, det hade inte behövt att gå som det gick. Nej. Är det, tycker du att det är utforskat i rimlig mängd? Jag menar, för det är en intressant fråga. Ja. Varför gick det som det gick? Ja, det är en väldigt intressant fråga. Ja. Det finns ett forskningsprojekt nu som jag tycker är lite spännande. För Luther, han fick ju aldrig något svar, något officiellt svar på sina 95 teser. Mm. Men det dök ju upp svar i olika, på olika sätt, genom att man hade disputationer och det blev reaktioner och så här. Mm. Och det finns en grupp forskare nere på kontinenten som försöker att liksom rekonstruera vad Luther egentligen fick för svar. Ja. Och se om vi skulle återskapa den här diskussionen kring de 95 teserna och avlatshandeln. Hur oense var man egentligen? Mm. Och då är ju det blir ju ett projekt för att komma vidare i en ekumenisk dialog idag. Mm. Att man ser att jaha, så här låg läget. Mm. Så det finns liksom en historisk forskning med ekumeniska implikationer, skulle jag säga, som pågår. Ja. Vi har inte sett det närvarande på mässan här i år. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Det är lite synd. Ja. Kunde man ha gjort. Ja. Ja. Jag tänkte på en sak som du också tar upp i din bok. Det handlar om, låt säga att det handlar om syndabegreppet, Luthers och tidens syndabegrepp. Han var ju väldigt medveten om sin synd och att han var en syndig varelse och arbetade mycket med det. Och du skriver också det här om bikten, att han åstadkom ju mycket i den frågan egentligen genom att befria många människor från ett skuldmedvetande som de inte behövde ha på det sättet. Men han fortsatte själv livet ut att gå till bikt, eller hur? Ja, visst. Ja. Och tyckte att det var en mycket god institution, så att säga, att ha det här. Om vi kastar oss framåt, så du knyter an till en man som jag nu har glömt vad han heter, en norrman som skriver om synd. Just det. Att ett sunt tal om synd skulle kunna bli till välsignelse i vår tid. Mm. Och det utvecklar du lite grann. Kan du berätta lite grann om det? Det är mycket intressant. Jo, och jag tror, och det här är en norsk lärare han skriver i en norsk tidning om just det här med bland unga människor. Mm. Att dagens psykiska ohälsa bland unga, den härrör mycket från att man har dåligt samvete för väldigt många grejer. Mm. Och då vore det väldigt bra om man fick lite träning i att känna dåligt samvete för rätt saker och sen också dessutom få lämna dem. Att säga, det här har jag faktiskt gjort fel. Mm. Och ja, men Gud förlåter det här och nu får jag börja om. Mm. För då skulle vi må bättre helt enkelt. Mm. Så det är den där lärarens poäng. Mm. Och jag tror att vi ibland, om man tar Svenska kyrkan idag, vi är lite för rädda att tala om synd. Mm. För vi har den här stämpeln på oss på något vis, att så fort man kommer till kyrkan får man höra om hur syndig man är. Det får så man inte längre. Nej. Och då är det faktiskt väldigt synd att man inte får det. Mm. För att om vi bara någon gång avhandlade det lite mer ordentligt, så skulle man liksom se att nu är det dags att tala om det. Och för övrigt så talar vi om andra saker. Mm. Men nu är det som det smetas ut på allting. Mm. Och det tycker jag är bekymmersamt. Mm. För många människor tror jag liksom funkar ungefär som jag gör. Att man har dåligt samvete för väldigt många saker. Och granskar man det där närmare så är det ungefär 70% som man har dåligt samvete för på grund av fel orsaker. Mm. Mm, just det. Ja. Och sen är det dessutom 5% som man borde ha dåligt samvete för men som man aldrig har upptäckt. Så, där bort. Ja. Mm. Så lite mer fokus där. Mm. Det tror jag Luther skulle kunna bidra med. Mm. Tror jag också. Ja. Jag tänker ofta på det här när jag läser tidningarna, att de här jubilartexterna, när folk fyller 45 och 75 och sådär. De följer ju ofta ett standardformulär. Och så kommer man till slut och säger, ja, men är det ingenting du ångrar? Och jag skulle säga 9 av 10 säger att nej, det är ingenting jag ångrar. Nej. Och så tänker man, hur i all världen har du kunnat bli 75 år utan att ångra någonting? Nej. Hur står det till egentligen? Ja, precis. Det är ju gåtfullt, men det är ett så laddat begrepp. Ja. Att vara ångerfull eller har begått fel. Ja. Det där är ju märkligt. Ja, det skulle Luther kunna hjälpa till. Där har han mycket att säga om det här. Ja. Och precis som du säger så är det ju att han är ju
Han är ju emot ett bikttvång, men han värdesätter bikten otroligt. Just det. Och det här bikttvånget, det beskriver han på något ställe som att man kan ju liksom inte säga att det ska vara under vissa perioder på året som alla människor måste ha dåligt samvete. Det kan ju dyka upp någon annanstans under året. Och då måste det ju finnas möjlighet då. Han ser det som ett hjälpmedel, ett tillgång. Verkligen. Inget tvång. Utan nej. Vi måste kort beröra i alla fall det här med Luthers, de mörkare sidorna, om vi talar om dem. Alltså han kunde bli otroligt ilsken över människor och fenomen och sådär. Men framförallt det här att han visar hat i princip mot judar. Det kommer till uttryck ganska ofta. Nu är vi i en annan tid, så jag menar vi skulle behöva mycket mer tid för att utreda allt det här. Men det finns som väldigt starkt inslag, och du skyggar inte för det i din skrivning. Nej. Kärlekslösheten som han också kämpar med. Precis, och det är ju alltså när man läser hans skrift, vad han skriver i om judarna och deras lögner, så är det är ju fruktansvärt. Man tänker att det här är helt uppåt väggarna och livsfarligt dessutom. Om vi tänker på hur vi ibland använder Luther som föredöme och auktoritet och så, att det går att göra alldeles för mycket av det här som liksom att det här är en del i vårt evangelisk-lutherska arv. Ibland så behöver man liksom också påminna sig om att han inte alltid var så fruktansvärt fördömande och antisemitisk, utan att han också insåg att, eller han visste att Luther var jud, eller att Jesus var jude, så att han lyfte fram det också liksom. Men det är hemsk läsning faktiskt. Där är väl alla idag liksom överens om att det är något man verkligen tar avstånd ifrån. Och vad man kan behöva fundera över, tänker jag, som teolog, det är ju hur nära förbundet är den här antisemitismen med hans förståelse av vad tro är. För det är ju en väldig fokusering på en kristocentrisk fokusering. Och avvisar man då Kristus, då är man liksom utanför. Och där har ju Luthersk tradition behövt ta itu med Martin Luther. Och tänka att det här blir ju fruktansvärda konsekvenser för hur man ser på andra människor som inte tror. Klockan går. En sista fråga som jag tycker är väldigt spännande som du tar upp i boken, det är ju sekulariseringen. Du skriver att sekulariseringen har lett till en språkförlust som är ganska grav och som vi kunde ha stor nytta av att ta igen. Det är lite på samma tema som vi talar om synd till exempel. Det där är ju ett jättetema egentligen, och som jag menar, i en tid när vi har otroligt mycket psykisk sjukdom, psykisk missanpassning omkring oss, människor är sönderstressade, allt det här, så är ju det tillgången till ett religiöst, bibliskt, om vi så vill, ett andligt språk för att förklara vissa tillstånd hos oss själva. De flesta av oss råkar ut för existentiella problem förr eller senare. Kan du lägga ut texten lite om det? För det är jätteviktigt, du har det mot slutet av boken. Och jag håller med om att det är väldigt viktigt. Och där tänker jag också att dels så en språkförlust av det slaget, det gör ju precis som du säger, att man kan inte sätta ord på existentiella erfarenheter och inte heller skapa meningssammanhang i det som händer, eller vad är syftet med att jag ska engagera mig just i det här. Ja, men det är min kallelse. Saknar man kallelseordet så får man beskriva det på något annat vis. Och jag tycker också att språkförlusten det är besvärligt, för man har inte tillgång till tidigare generationers insikter kring det här. Martin Luther blir ju inte så lätt att förstå om man saknar ett religiöst språk, om man säger det så. Så att de som skulle kunna hjälpa och vara vägledare och inspiratörer, de kanske man inte heller förstår. Och här ser jag att här har vi många av oss stora utmaningar. Att hur översätter vi så att man faktiskt kan se att det finns så mycket värdefullt i traditionen och i andra människors erfarenheter och förstår det. Men det är svårt. Det är en stor uppgift. Det är en stor, väldigt angelägen uppgift i vår tid att återerövra det språket och kunna lära ut det språket. Och då tänker jag att där kan man också inspireras av Martin Luther, som
översätter bibeltexter, skriver psalmsånger som människor ska få ett språk på nytt. Så. Ja, just det. Ja. Precis det. Ja. Nu blir vår ledare här nere alldeles orolig för att vi ska dra över tiden, och då ska vi inte mer än en halv sekund. Jag måste bara säga en sak, och det är att alla böcker på bokmässan är inte läsvärda, men den här är det, så skaffa den. Tack så mycket. Tack så mycket.